Hallå, vem är det? Ja, det var ju du som ringde. Köp varulla, fan. Men jag har inga kosägg. Ja, men då får jag ta och fixa fram lite. Vad händer annars? Då dödar jag dig. Tönt. Nu stakar man med fäxar i örjan. Fan lägger snö över hela taket. Och så fäxar de. Jag kan inte bara klättra på taket själv och fäxa. Hur fan kommer hit med mina takpannor och fäxa dem? Köttfärsen måste jag också ta med dig köttfärs. Det är det du fan lägger i staket. Stäka för köttfärsen ta med dig. Det är inte bra. Hans Hamilton, jag har en iPhone här, tror jag. Ascar. Tror jag kan komma nu med. Oh shit, mina cash. Jag måste plocka upp cash. Fan. Färdig. Oh shit, öl. För den här iPhonen. Ja, kanske 50 rulle. Ja, det blir fint alltså. Ja, fint. Ja, tack, vi ses fan. Ja, kör då fan. Okej, då ska vi se. Nu har jag lite kosin. Ska vi se, vad kan jag köpa vårrullar då? Tror jag tar det där Jespers vårrullar, alla variant. Då drar vi. Vill du köpa vårrullar? Ja, alla nyanser och smaker. Vårrullar är det där kön. Vårrullepiller. Vårrulletabletter. Vårrullekräm. Och färska vårrullar. Akta, det är varmt. Du kan ta allt jag har. Skjuta inte. Ta mina vårrullebesparingar. Nu har jag lite kosing. Akta, det är varmt. Nu klädhängare! Har du skaffat varullar? Ja, det har jag. Kostar de till bajs? Oh shit, mina. Kostar de till bajs? Öl! Färdig! Kostar de till bajs? Vägen 1!
Men den där killen som du rånade, han var en maffia turbo. Turbo kille. Fan också. Du måste gömma dig. Jag skickar ett hemligt brev om var vi kan mötas. Okej, vi ses. Fortsättning följer.